Hej och varmt välkomna till den sista delen i den här lilla minikursen att lära känna den helige ande. Och idag den sista delen så tänkte jag tala om att vandra i anden. Vad betyder det och hur gör man? Ja, vi ska börja läsa i Efesierbrevet 2:10. Där står det, till hans verk är vi skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett så att vi ska vandra i dem. Men vi klarar inte av att vandra i dem i egen kraft eller själva. Och det är inte meningen vi ska göra det heller. Utan Jesus han visste det. Och därför sa han till lärjungarna i Johannes 16:7. Att det är bäst för er att jag går bort. Ty om jag inte går bort så kommer inte hjälparen till er. Och lite längre ner i vers 14 så säger han om anden att han ska förhärliga mig. Ty av det som är mitt ska han ta och förkunna för er. Vi har fått den heliga ande som en hjälpare. Så att Jesus ska kunna bli förhärligad genom oss. Så underbart. Och det står till och med i Johannes 14:12 att vi ska göra samma gärningar som Jesus och till och med större. Det är ju så underbart. Men det är ju också lite skrämmande. Men vi behöver inte vara rädda överhuvudtaget. För att den helige ande ska vara med oss hela tiden. Det står att han ska alltid vara hos oss. Visste du förresten att i grekiskans grundtext för ordet hjälpare så står det parakletos. Och det betyder i en översättning så betyder medvandrare. Och det är precis på det sättet det är. Den helige ande, han är närvarande jämt. Men då är det ju frågan, ger vi honom utrymme? Och tar vi med honom i allting i våra liv? Ja, vi behöver bli medvetna om honom. Och ge honom utrymme så att han kan göra det som bara han kan göra. Och därför är det så viktigt att vi lär oss att lyssna. Att bli känsliga och lyhörda för hans ledning. Och han vill ju hjälpa oss, tack och lov. Först innan jag går in på och talar om hur man gör då och hur man kan bli ledd av honom. Så vill jag markera att den helige ande är en person. Inte bara någonting flummigt, abstrakt, utan han är en person med personlighet. Han är en del av gudomen och han vill ju lära känna dig och mig och utveckla en relation med oss. Och med honom är allt möjligt. Står det med dig? Ja, vad vill han då? Ja, han vill ju ha vårt beroende av honom. Och det här är lite spännande för att i och med att han vill ha oss beroende av honom så är det alltid ett mått av tro när man går tillsammans med den helige ande. Han vill att vi ständigt ska vara lyssnande efter honom och ständigt hålla oss nära honom. Så att vi verkligen följer honom och blir följsamma efter honom. Och sen finns det en underbar frihet i den helige ande. Det är någonting som sker med oss när han kommer. Och det som stora grejen, det står i Galaterbrevet 4 och vers 6-7. För där står det att Gud har i våra hjärtan sänt sin sons ande. Det är den helige ande som ropar Abba, Fader. Så vi är inte längre slavar, vi är söner och döttrar. Och är vi söner och döttrar så är vi arvingar insatta av Gud, står det.
Det är ett barnaskap, ett barnaskapets ande inom oss som jublar på insidan. Och så står det ju förstås det här underbara andra Korinterbrevet 3:17, att där den helige ande är, där är frihet. Och det som jag själv har upplevt i stor utsträckning de sista åren är att det finns en frihet att bejaka, att gå med den helige ande. Det finns en, ja, man släpper begränsningar för man vet att Gud kan göra saker genom en och den helige ande, med den helige ande är det möjligt. Och man släpper även människofruktan mer och mer. Man bryr sig inte om vad människor tycker på det sättet, utan man blir fri att göra det som den helige ande ber en om, fast man i vishet och kärlek förstås. Ja, hur leder han då och hur talar han? Det är precis som i första kursen, minikursen jag hade att höra Gud, att det är väldigt likt hur den helige ande talar. Så att jag kommer bara gå in på det lite översiktligt, för det är en personlig relation och den helige ande talar på många sätt. Men en sak som är väldigt vanlig, det är att man kan få en stark maning eller en stark känsla. Ofta kan det vara en tanke vi får, till exempel, gör inte detta. Och man upplever inom sig ett slags rött ljus som vid trafikljus. Då är det jätteviktigt att inte gå emot den känslan, utan stanna upp. Stanna och fråga den helige ande. Vad vill du? Han leder oss på rätt vägar och många gånger får vi backa tillbaka. Det behöver inte vara stora grejer ibland, det kan vara små saker, men det är oerhört viktigt att vi backar tillbaka och frågar den helige ande igen. Hur ska jag gå? Vad ska jag göra? De här maningarna är ofta ett beskydd för oss så att vi själva inte trasslar till det. Men det kan även vara när man känner liksom grönt ljus på insidan och man känner frid, man känner hans närvaro. Och så får man ändå en stark maning, en stark känsla. Och det där kan komma ofta ifall det är någonting man vill, den helige ande vill att man ska göra, ifall att man ska vittna eller om man ska ha någon hälsning, profetisk hälsning, kunskapens ord till någon annan. Då kan man känna den här starka maningen. Och i min erfarenhet är att det är viktigt att lyda det. Det kan vara lite läskigt, men det är jätteviktigt, för det kan gälla så mycket för andra människor. Och många gånger när man kliver ut i detta, i den här maningen, så får man kanske bara en liten del. Man får A, men inte B. Men då får du tänka så här, att har den helige ande lett dig till att säga en liten del, så får vi bara lita på att han ger dig resten också. För det brukar komma när man väl sätter sig i rörelse. Det heter ju vandra i anden. Ja, hur vet man då att det är den helige ande som talar och inte en själv? Ja, det som den helige ande säger till dig eller visar dig, han kan visa bilder, överensstämmer det med Guds karaktär? Känner du frid på insidan? Är det du kanske ska förmedla eller det du ska göra, är det bottnat i Guds ord? I hans kärlek? Det är oerhört viktigt. Och att ibland kan man också höra den helige ande. För mig är det absolut vanligaste sättet. Att få en tanke som man inte tänker, en tanke som bara dyker upp. Jag tror alla vi har fått det någon gång när man tänker, oj, var kom den tanken ifrån? En tanke som läggs ner, du vet, för den helige ande, han talar ju till vår ande. Och sen poppar de här tankarna upp i vårt tankeliv förhoppningsvis, så att vi fångar upp dem. Och de här
är ofta stilla viskningar, svaga viskningar. Det är så viktigt att ta tid med den helige Ande, att lära känna igen honom, att stilla sig, att lyssna in honom. För lyssnar du in honom i din ensamhet, i stillhet, så har du mycket lättare att höra honom när det är mitt ute bland folk eller någonting. Då har du lättare att fånga upp vad den helige Ande vill säga dig. Ja, och är det så att när du får den här maningen som jag talade om innan, om man ska förmedla någonting, då ska jag ge dig ett tips också, det glömde jag. Det är att, för ofta är det ju så att när man ska säga någonting till någon annan människa, så är det ju en tröskel att komma över. Och man kanske inte alltid förstår det man ska förmedla. Och det känns lite läskigt ibland. Man får bara bestämma sig för att nu ska jag göra det här. Men många gånger så kommer det tankar som man börjar dividera med sig själv. Man börjar tänka, ja, jag hörde nog fel. Det här är nog inte från den helige Ande. Då ska jag säga till dig, innan du får de tankarna och de börjar ta rot ordentligt, skjut undan dem med en gång och bara fråga direkt, helig Ande, är det du? Då lovar jag dig att den helige Ande kommer att svara att det är han. För att det har hänt mig så många gånger. Och då är det bråttom att ge vidare det där som den helige Ande manar dig till. Lyd snabbt. Var lydig. Var mjuk i hjärtat. Ja, det är ju som när Jesus sa kom till Petrus. Petrus fick kliva över båtkanten. Jag tror att han var lite rädd för det stormade rejält. Men han gick på Jesu ord. Och jag tror det är samma sak när den helige Ande säger någonting till oss. Säger han att vi ska göra någonting, då får vi kliva ut på vattnet och så får vi förtrösta och lita på att vattnet det bär. Det blir ett steg i taget. Från steg till steg. För det är inte alltid att den helige Ande förklarar för dig och för mig vad din lydnad leder till. Utan det blir ett steg i taget. Han vill ha vår följsamhet och vårt beroende av honom. Ja, att vandra i anden, det är ju att gå. Du kan ju inte vandra i anden om du inte går. Vi behöver sätta oss i rörelse. Och det är ett flöde. Den helige ande liknas ju ofta vid levande vatten. Det är ett flöde. Och har du sett de här små sån här fossränning när det är, de bara sitter på den här, vad det nu är kallas för någonting, och följer med fossen. På samma sätt är det att vandra med den helige ande. Vi måste kliva ut, men han för oss fram. Det är jättespännande. Och det finns mycket, mycket mer. Jag glömde nog säga också att han talar ju givetvis också i bilder och i drömmar och syner. Det är ju den helige ande som uppenbarar syner och drömmar för oss. Och det kan då också vara en tolkningsfråga i det man har sett. Och där skulle jag vilja rekommendera dig att starta en dialog med den helige ande. Och är du osäker på vad det du har sett betyder, lägg inte till någonting. Utan bevara bara exakt det som han visade dig. Så kommer han och förklarar det så småningom. Det är ju så att det finns ju, man kan ju bli ledd av den helige ande till andra människor. Man blir ju också ledd av den helige ande i sitt eget liv. Och ibland talar den helige ande långt i förväg för saker som ska ske i våra egna liv. Och då är det inte alltid att allting är precis kristallklart och vi förstår allting. Utan vi får bara bevara det som han säger och det som han visar.
så kommer det att bli tydligt när det är dags. Ja, att gå med den heliga ande. Jag tänkte på det idag faktiskt, varit en varm sommardag idag. Att det är som att när man ska ta sitt första sommardopp ute i sjön, när det är lite kallt i vattnet. Man måste liksom bestämma sig innan att man ska bada, annars kanske det inte blir av. Det är lite samma sak med den heliga ande, när man ska gå ut med den heliga ande. Speciellt när man ska förmedla någonting, att man får i sitt hjärta säga innan, helige ande, ifall du ger mig någonting, så ja, jag gör det. Och det blir så välsignat. Jag tror aldrig jag har ångrat någon gång när jag har tagit de här stegen, även att det har känts hjärtat har bankat och det har känts lite läskigt och obehagligt, men efteråt så är man väldigt glad, för man har känt att det var inte i mig själv, utan jag har blivit använd av den helige ande. Och mitt vittnesbörd är att jag kan inte berätta ordagrant, men jag kan berätta generellt att vid åtminstone 3 tillfällen så har jag fått nåden att förmedla en profetiska hälsningar till okända människor för mig då, som jag inte visste någonting om. Jag visste inget om den situationen de stod i. Och jag förstod inte det jag förmedlade, men det gjorde de som tog emot det. Och i samtliga fall blev det en bekräftelse på att det var Gud som hade talat till dem. Det blev en bekräftelse för det de redan visste. Och det blev en väldig förändring i deras liv. Att det är oerhört viktigt att du är lydig. Att du gör det som den helige ande säger. Lägg inte till någonting. Lägg inte till. Har han sagt att du ska förmedla någonting, så får du lita på att det är det som han säger som du ska ge. Ja, med den helige ande så finns det ingen gräns för vad Gud kan göra genom dig. Vi får bara följa efter och se samma gärningar som Jesus gjorde och större. Ta tid med honom. Lär känna honom. Ge honom din fulla uppmärksamhet. Det var någon som sa, när Gud kallar dig så att göra någonting övernaturligt är det alltid långt utöver våra egna naturliga förutsättningar, bara för att han ska få äran. Du vet, det står i Sakaja 4:6, inte genom styrka, inte genom kraft, utan genom min ande ska det ske. Så min bön idag är för dig, våga ta steget. Nu ber vi. Tack helige ande att du ska leda människor som tittar på det här idag och resten av tiden framöver. Jag tackar dig att du ska öppna deras inre ögon så att de ser dig, och du ska öppna deras inre öron så de hör dig. Och jag tackar dig att du ska ge dem mod att ta steg. Och att ingenting du säger ska kännas för litet. Och att de ska känna sig trygga med att gå ut på det som du talar till dem, Herre. Jag tackar dig, helige ande, att du ska göra långt mer genom var och en. Långt mer än vad de har bett och tänkt, i Jesu namn. Amen. Tack kära vänner att ni har varit med och tittat och följt den här lilla minikursen. Och jag hoppas att den har gett dig en längtan att vilja få mer av den helige ande. Var nu riktigt välsignad och kom ihåg, våga ta steget.